Hej Jenny. Hej. Sista anhalt är Japan, där Jenny fyllt sin kreation med smaker av mandel och pistage, körsbärskompott och mousse på jasminte. Och jag måste säga, det är helt fantastiska fåglar. Ja. Väldigt fina. Ja, det är väldigt elegant och vackert på toppen. Det där är nog det värsta när de ska provsmaka tårtan. Man vet inte vad det, hur det ska bli liksom. Man väntar sig vad som helst. Väldigt gott. Mm, ja. Det här har du lyckats bra med. Ja, bra. Riktigt bra. Tack så mycket. Tack, Jenny.